Idag ska vi göra Sportfiskemässans billigaste och kanske dyraste bete. Nu kanske du undrar vad tusan menar gubbrackaren. Det tar vi i slutet av videon, men först så ska vi ta och knåpa ihop lite jiggar. Vi plockar fram den här lilla badboyen, skakar den. Och så tar vi den här, skakar den. Vi ska göra... jag tänker inte berätta mer nu, utan först gör vi jiggarna. Sen pratar vi om vad och varför. Nu kör vi. Så nu behöver vi börja med den här. Tar vi en gul och så tar vi de här godbitarna. Vad tycker ni om min lilla glitterhylla? Droppa comment down here! Ingredienser. Vi behöver ha lite... lite vitt också. Och här ligger en gammal abborre. Nu är det lite halvtaskigt ljus och sådär. Men jag tänker att vi ska köra 11 cm jiggen. Vi ska köra 8 cm jiggen. Så kör vi den här lilla dropshot ned-saken, tänker jag. Eller vi kanske ska... Nej, vi kör dem. En kanna plastisol. Nu va? Är det så här va? Vi ska ha lite fluorgul, vi ska ha lite svart glitter och sen ska vi ha vitt pigmentpulver för att göra betet lite mer opakt. Sen tror jag vi väljer lite små svarta glitter också. Som ni såg, nej ni har inte sett loggan, men den är jättegul. Så jag tänker att då gör vi det jättegult. Nu ska vi få den här lite mer opak, så då... Det var väl kanske dumt att blanda i pigmentklumpar nu. Kan man ju tycka. Och det tycker jag med. Jag ska försöka reda ut och få väck alla de här små kluttarna. Jag skulle ju blanda till en liten sån här flaska med plastisol och pigment. Eller bara skaka till den här så att det inte kommer kakor. Typiskt! Vi ses snart. Lite 1,5 mm glitter. Ungefär så där och lite 0,2 mm glitter. Mycket mer. Så tar vi lite vanlig gul. Icke-fluorescerande gul. Jag tänkte att det skulle vara superenkelt att bara blanda till en fluorgul sån där som jag ville ha den, men det var inte alls så smidigt som jag tänkte att det skulle vara. De blir bra. Men jag var väldigt skeptisk. Nu känner jag mig mer bekväm. Nej. Så tar vi dem. Och så.
Så här är det, mina vänner. Den här lilla videon, den handlar om Aja Baja Cancer, en ideell förening som hjälper familjer vars barn har cancer. De underlättar vardagen för familjerna helt enkelt, och det är en jättefin sak. Så jag tänkte som så här. Det kommer finnas en liten korg med de här superfina betorna och ett swishnummer till Aja Baja Cancer. Så du kommer kunna ta ett bete och sen så får du swisha dem så mycket som du vill. Vill du att den ska kosta 100 kronor, då swishar du 100 kronor. Vill du att den ska kosta 1000 spänn, då swishar du 1000 spänn. En 50-lapp, vad som helst. Alla bidrag är välkomna till dem. Såna hemskheter vill inte jag vara med om, och kan jag då hjälpa till och stötta på något sätt, då gör jag jättegärna det. Så de här grymt fina betorna, vi kan kalla dem för bananflugan. Alla pengar går oavkortat till Aja Baja Cancer. Kom förbi mässan, monter 690, ta en liten gig, swisha för en god sak. Det var en kort liten video. Jag hoppas vi ses på mässan. Ses vi inte på mässan, eller oavsett, tryck jättegärna på den lilla följknappen här nere i hörnet, eller om den är där, så du inte missar massa andra videos. Mycket fina beten till en mycket fin sak. Vi ses nästa gång. Tjingling.